Hej och välkomna allihopa till Dunder spelar, en efterlängtad video som är att jag och Bastian ska spela Fortnite igen. Och det är ju en ny säsong nu, eller hur Bastian? Ja. Kan inte du berätta lite grann? Vad ska vi göra idag då? Vi ska kolla lite på den nya säsongen. Alltså det har gjort nytt. Ja, väldigt mycket nytt. Men du... Snart hoppar vi. Ja, du vet vart vi ska hoppa va Bastian? Du vet vart vi ska hoppa, va? Vi kommer hoppa nu. Vänta. Nu hoppar jag. Hoppade du? Ja. Okej, vänta. En sekund. Jag hoppar till det där stället. Ja, precis. Vi ska hoppa till... För det, ni som tittar, ni vet ju förmodligen då vad som har hänt i Fortnite. Ny säsong och det har gjort ändringar på själva kartan här. Bland annat den här lilla grejen mitt i Loot Lake är uppe i luften. Så dit ska jag bara och kolla vad som försiggår. Vad som händer här egentligen. Jag ser helt... Vansinnigt. Tycker du att det ser häftigt ut här då? Ja, det ser så häftigt ut. Ja, jag tycker det om det. Jag spelar inte super mycket Fortnite. Bastian spelar en del Fortnite, nästan mer än vad jag gör faktiskt. Jag är sniper, pappa! Gjorde du det? Ja! Och jag menar, någonting man faktiskt måste ge Epic Games och Fortnite en stor eloge kring, det är liksom mängden content och justeringar och förändringar de gör i spelvärlden och spelupplevelsen för alla Fortnite-fans. Så det här är väldigt ballt faktiskt. Nu ska jag bara hitta min son här. Vart är du Bastian? Där ute. Ja, där, vänta, jag hittar dig. Okej, vad har vi kommit fram till? Vad har vi hittat här? Jag har hittat en sniper. Ja, du har hittat lite vapen och grejer. Men det ser ut som att den här ön, det är ju typ blivit en ö som svävar, eller hur Bastian? Ska du kasta ner en granat? Var är du någonstans? Där, okej. Okay. Vad händer du då? Där smallen. Men du, ska du hoppa ner? Nej. Vi måste ju nästan... Ja, vi hoppar ner. Vi försöker åka ner. Nej, okej. Okay. Jag är kvar. Jag kommer nu. Vi försöker åka in under. Va? Det ser ut som att det är en storm här inne. Okej. Okay. Nej. Bastian, jag blev utslängd! Jag blev utslängd! Jag kommer! Jag försökte åka in i stormen, jag trodde det var som en rift, men det gick inte att åka in där. Kolla, ja, där ser man, kolla, där är den där kuben, Bastian, som du har kollat på videor om och sånt. Kolla där. Oj, oj. Ja, just det, den reagerar när man skjuter på den grejen. Det är den som typ håller upp hela... Jag som skjuter. Men kan man gå till den här ön då? Kolla här Bastian. Boff! Jag vill titta vad det här är. Det är liksom blivit som storm nästan här. Ser du det? Ska vi kolla någonstans? Men kolla här Bastian. Här... Här kan man vara. Här kan man vara. Vad händer om man tar till fots går hit? Så var du? Jag är... vid den här stormen, eller vad man ska kalla det. Du vet, den här tornadon här i vattnet. Precis här. Kom, vi hoppar ner i den så får vi se. Jag tror man skjuts iväg då. Så kan vi flyga till ett annat ställe. Hittar du något bra där? Här ligger en stinkbomb. Så jag hoppar ner nu så får vi se om det blir samma effekt som förra gången. Att jag... Ja, precis. Nu skjuts jag iväg. Om jag bara stannar i den, då åker jag uppåt, uppåt, uppåt. Det här är kuben. Har ingen... Okej, okay, jag åker upp och då kan man faktiskt åka upp till den. Det är ju bra, för jag tänkte om man inte hoppar hit, hur tar man sig då dit? Mm. Okej, okay, Bastian, hoppa ner i hålet, då får du flyga sån här rackare. Upp där. Ja, hoppa rakt in. Och sen så låter du bara själv åka högt, högt, högt upp. Wow. Så. Jag träffar kuben. Gjorde du det? Ja. Vart är det? Där nere är du. Oj, då studsar iväg! Okej, men vart ska vi då, Bastian? Jag flyger efter dig. Fladdrar! Okej, fladdrar du? Jag åker efter dig. Du leder vägen nu. Nu kör vi! Okej, ska vi åka tillbaka dit? Vart är du? Där, okej, jag ser dig. Men vart åker du? Ja, vi åker hit. Okej, nu ser jag. Jag såg inte riktigt var vi var på väg. Ska vi gå och kolla såna här... Okej, vänta, jag tar golfbilen så kan vi köra till... För det här är ju det stora som har hänt liksom, att den där har flyttats upp i luften, det är helt galet. Men
Det finns ju också såna här små partier. Hoppar du in i bilen så kör vi till... Nej. Jo, men vi ska, det finns ju såna här stenar man typ kan äta. Ja. Nej. What? What? Vad händer? Du trycker på i där. Där. Jag ska bara kolla kartan lite fort. Ja, det är typ rakt på, va? Nu, för då får vi se. Vi har ju faktiskt inte en aning om vad som händer om man äter de där stenen. Vad tror du kan hända om man äter en sten? Man får liv, tror jag. Ah, okej. Okay. Och sköld, tror jag. Liv och sköld? Spännande. Sen kommer vi kunna få smaka stenarna, Bastian, för första gången i våra liv. Här, kolla, kolla. Ser du? Här. Okej, okay, jag kommer käka den här stenen då, Bastian. Nu kör vi. What? Basti! Hur länge var det här då? What the funk? Basti, vi blev typ spöken. Jag blev inte mig själv. Nej, testa och skjut en gång. Då tror jag man kommer tillbaka. Testa och skjut. Okej. Okay. Okej, okay, om du håller in sikta-knappen, då går du tillbaka. Ja, bra. Oj, alltså det där trodde jag... Det hade jag inte en aning om. Det trodde jag verkligen inte. Det var coolt. Ja, det var väldigt coolt. Alltså det här var ju faktiskt superhäftigt, Bastian. Vänta, hur högt kan man hoppa? Oh my god! Bastian, ser du mig? Kolla nu när jag hoppar. Ja. Vadå? Det jag undrar det är, vara den här face, vara den här så länge som man vill, eller? Eller det kanske är som en buske, du vet, bara när man blir skjuten så försvinner den. Den här är ju creepy. Oh my god. Du, vet vad jag såg? Nej. Oh my gosh. Vill du hoppa på ett hopp i golfbilen med mig? Vill du hoppa på ett hopp med golfbilen? Nej. Okej, okay. Vad ska du göra för att jag ska åka på ett hopp? Hoppa in här om du vill. Jag ska bara ha mina grejer. Okej. Okay. Hur kommer man upp i frågan? Hopp på här! Kom igen, hopp på! Du ser, högst upp på det här berget finns ett jättestort hopp. Vi kanske måste lägga den lite typ här. Så, nu kan vi komma... Ja, du kan skjuta sönder den nu. Kan man... Och sen kanske vi får hoppa över hit. Och köra upp hit, eller? Här är det, pappa. Ja, men jag vill upp till det super, superhöga. Kom igen, golfbil. Kom igen. Nej, nej. Det där gick hur bra som helst. Nej, nej. Nej, Bastian! Din lilla skitunge. Kommer och bombar mig. Skjut inte sönder någonting nu, Bastian. Skjut inte Bastian! Bastian! Hej då! Nej! Bastian! Åh nej! Jag ramlade. Hej Bastian, jag är nere nu. Okej, okay, jag ska plocka upp lite... Försök komma upp på det där hustaket här. Nej. Du får nog hoppa ner här där jag står, så att du är lite närmare. Här, försök komma upp på det där hustaket då. Wow! Ska vi säga så också, Bastian, att vi frågar tittarna vad som finns mer att titta på liksom i den här nya säsongen. Nu har vi kollat på liksom så här, vad den där grejen man kan käka, den där stora kuben som har tryckt upp den där ön. Vad finns det mer som är värt att kolla på den här nya säsongen? Hej då!
Hej då, som Bastian sa. Hej då. Tack för att ni har tittat. Och som sagt, berätta jättegärna. Finns det några andra roliga grejer att kolla och göra nu när säsong 6 är helt ny? Jag och Bastian har off-camera kollat lite på de nya skinsen. Vi tyckte det var cool. Bastian, du tyckte det var häftigt att man kunde ha husdjur. Att man kunde ha pets. Det tyckte du var coolt. Jag tyckte också det var häftigt såklart. Så berätta jättegärna grymma saker med säsong 6 som vi borde ta en titt på. Och kom gärna med förslag på saker i Playground som jag och Bastian kan göra tillsammans. Och med det sagt så var det allt för den här videon, så vi syns snart igen.